Fredrik Jonsson, VD för Hybricon Bus System. Vi gör elbussar, snabbladdade elbussar för stadstrafik. Och vad är det ni visar upp här på mässan nu? Just här visar vi upp våran 12 meters buss som sagt är snabbladdad, som är anpassad för vinter och nordiskt klimat, som har ett effektivt drivsystem utan kugghjul, utan oljor och nästan ljudlöst. Berätta lite mer om Hybricon. Hur startade det? Vart är uppkomsten och sådär? Det startade i Umeå kan vi säga. Så att, och företaget har funnits i 3 år kan vi säga. Bolaget har hela tiden varit fokuserat bara på elfordon, framförallt elbussar. Så vi har ingen historik som fordonstillverkare av traditionella fordon, utan vi har hela vårt liv i elbussar och snabbladdade elbussar kan vi säga. Vart kom idén ifrån? Vem var det som kläckte den? Det var en innovatör som finns i Umeå som heter Bo Westerlund, som började, hade ett stort intresse för elfordon, som började bygga om först bilar och sedermera bussar tills vi då byggde nya bussar från början att vara just snabbladdade elbussar. Just det, och det är ett lokalt företag då från Umeå. Hur mycket har ni samarbetat med kommunen och lokala krafter där? Ja, det har funnits ett bra samarbete redan från början. Umeå kommun har ju investerat i såna här våra bussar och varit en testanläggning för oss. Så det har varit ett projekt som har drivits av Umeå kommun med våra bussar. Vad skulle du säga är den största skillnaden, eller de största skillnaderna, mellan vanliga förbränningsmotorer och en eldriven buss? Ja, det finns flera skillnader. Det ena är att de är ju i princip helt tysta. Och det gäller både invändigt och utvändigt. Så att man förbättrar miljön för de som bor omkring en busslinje avsevärt. Och sen givetvis att man slipper ett avgasrör som inte alls är någon fördel i någonsin, men särskilt i tätbebyggt område. Vi har en motor i varje hjul. Hjulet sitter direkt skruvat i själva elmotorn och det gör att det blir så effektivt och med så låga förluster som bara är möjligt. Sen matar vi det här med ett 700 volts system och styr de här motorerna individuellt så att vi alltid har rätt kraft och rätt hastighet på varje motor. Och du pratade innan om på vintern, vad finns det för fördelar med systemet då? Ja, det är just att vi kan styra motorerna individuellt och alltid ha rätt hastighet och rätt moment på varje motor. Sen på 18 meters bussen, ledbussen, så har vi dessutom en god möjlighet att sätta in fyrhjulsdrift. Så att vi får alltså drift på andra axeln och på tredje axeln på båda hjulen på varsin sida. Och det måste vara ganska unikt, för så många fyrhjulsdrivna bussar finns väl inte? Nej, det gör inte det. Så det känner vi oss unik på. Och särskilt om man tänker in att vi har individuell drivning på varje hjul. Prata lite mer om hur ni har utvecklat bussen för nordisk klimat. För oss har det varit rätt naturligt eftersom vi bor där vi bor. Så att just det här med att tänka att man ska isolera den redan från början, det har ju varit naturligt för oss. Och lika så att fundera på hur framdriften ska kunna fungera även de här dagarna då det är både snö och halka. Det har också känts som en viktig sak. Och där har vi haft fantastiska fördelar med att börja från början med ett elbusskoncept så att säga. Om jag då som passagerare kommer och åker i era bussar, vad kommer jag märka störst skillnad med? Ljudnivån och det fina klimatet. Det tror jag du kommer märka direkt. Och om du skulle behöva övertyga mig att komma upp till Umeå och köra elbuss, varför ska jag göra det? Varför är det intressant för mig som förare? Jag tror att du skulle komma upp då det börjar bli halkigt och snö och vinter och få sätta dig i en fyrhjulsdriven ledbuss och känna skillnaden i backar. Start i backe till exempel, det tror jag du skulle tycka var fantastiskt kul att få känna. Och sen tror jag just att få åka steglöst, inga växlingar, helt steglöst från noll till full fart, tror jag också du skulle uppfatta som positivt.
Vi tycker framtiden ser fantastiskt ljus ut. Vi upplever att utvecklingen går precis i den här riktningen. Vi tror att snabbladdade stadsbussar kommer att vara dominerande inom inte allt för många år. Sen finns det givetvis alltid utmaningar att vara en duktig leverantör, att leverera rätt kvalitet till rätt pris och ge service till kunderna. Det är alltid utmaningar som är viktiga att lyckas med. Får jag tacka så mycket? Tack så jättemycket. Så där hörni, det var allt jag hade från persontrafikmässan. Oh my god, nu är det dags att ta jul tänkte jag. Lite led över jul här. Ja, det tog ju bara 2 månader att få ut allt material, men ja, så kan det vara. Spännande grejer som ligger framöver. Vi ska flytta i januari, då blir vi Linköpingsbor på riktigt. Det ska ju bli himla skönt att slippa pendla fram och tillbaka. Och så en shoutout till Robin, Emil, Eskil, Anton och Stefan som kommit fram de senaste veckorna här och hälsat. Tycker jag är skitkul alltså, fortsätt med det. Jag gillar att snacka lite med er. Vilket år det har varit alltså. Herregud vad det har hänt grejer. Jättekul att kanalen fått lite fart och ja, svinskoj. Välkomna alla nya prenumeranter och sådär. Jag hoppas kunna lägga ut lite fler videor här framöver och bli lite duktigare på att hålla uppe tempot. Ni hittar ju mig på Instagram, mest Instagram, men jag finns även på Twitter och Facebook. Sen är det många som frågar om jag har Snapchat, och det har jag. Men jag har inte riktigt satsat på det sådär, för att jag vet inte riktigt hur många som använder det. Så skriv i kommentaren om ni skulle vilja ha lite mer bussborg i Snapflödet. Så får vi se vad det blir. Ha det fint hörni, god jul och gott nytt år. Hej!